Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Claes Palin och är aktieanalytiker här på banken med inriktning mot life science och hälsovård. Idag ska jag intervjua Fredrik Alpsten som är vd för Devyser. Välkommen hit Fredrik. Tack för det. Och jag tänkte vi skulle kunna börja prata lite med er Q3-rapport som ni släppte nyligen. Ja. Om du skulle kunna börja med att sammanfatta höjdpunkterna i kvartalet. Ja, vi hade återigen ett väldigt bra kvartal. Stark tillväxt och väldigt bra bruttomarginaler. Tillväxten var 28% jämfört med samma kvartal föregående år. Föregående år var ett ganska bra kvartal. Så vi är väldigt nöjda med rapporten. Det visar att den plan som vi har för bolaget att gå från distributörsförsäljning till direktförsäljning fungerar. Och det ser man i siffrorna bland annat. Mm. Kanske kan hålla oss kvar just kring de här 28%. Det är ju en jättestark utveckling men dock... Snäppet under ert finansiella mål på 30% över tiden. Och en liten inbromsning mot under första halvåret. Om du bara kan berätta lite hur kvartalet var och om du ser vad man kan tolka ut av vad som hände. Q3 är alltid lite speciellt för det är ju en månad där man egentligen jobbar 2 månader. Vi har ju mycket av vår försäljning i Europa. Där tar man semester 1 månad. Mm. Så egentligen är det 2 aktiva månader. Som man ska jämföra med 2 aktiva månader under 2021. Det gör också att om man får någon liten förskjutning i den order eller, så kan det slå väldigt mycket. Så får man bra försäljning 1,5 månad och dålig 1,5 månad så kan det slå på jämförelsesiffrorna. Det var precis det som hände den här gången. Det som var glädjande dock var att sista månaden, september, den var vår bästa månad någonsin. Så att vi är inte bekymrade. Man kommer alltid få se enstaka kvartal som hoppar upp och ner både när det gäller försäljning och när det gäller bruttomarginal. Men trenden är väldigt viktig att vi följer den trenden som vi tror på. Att vi håller vår tillväxt på 30% som är ett av våra finansiella mål. Just det, så du ligger inte sömnlös med andra över det här? Nej. Någonting som också är väldigt bra, det var ju bruttomarginalen 84%. Ja. Vad finns det för dynamik bakom det här igen? Ja, men vi ser ju att bruttomarginalen är en väldigt, väldigt viktig siffra för oss som bolag. Det är inte så många medtechbolag eller diagnostikbolag som kan ha en så hög bruttomarginal. Vi pratar ju alltså om bruttomarginaler som nästan är som läkemedelsmarginalen. Och det är framförallt en sak som gör våra bruttomarginaler och det är volymerna. Vi har en väldigt skalbar process. Så får vi högre volymer så får vi högre bruttomarginaler. Det har gått lite snabbare än vad vi hade både kommunicerat och internt trott på. Vi sa ju i vårt finansiella mål som vi satte i slutet av 2021 att inom 3-5 år så ska vi nå en bruttomarginal överstigande 80%. Nu kom det redan i Q1 2022 och har fortsatt bra under egentligen hela 2022. Även här kommer man säkerligen se ett enstaka kvartal som hoppar åt ett eller annat håll. Men trenden är också här väldigt klar. Högre volymer ger högre bruttomarginal. Och faktiskt också att det faktum att vi går från distributörsförsäljning till direktförsäljning. Det ger också högre bruttomarginal. Just det. Jag vet inte om ni kan resonera kring det, men har du slagit i taket på de här nivåerna eller vad skulle kunna få ytterligare uppsida? Jag ser inte att vi har slagit i taket här. Nu investerar vi mycket i för vi skalar upp vår produktionsprocess. Vi ser ju stora volymer framöver. Och det är klart att initialt en sådan uppskalning kostar lite pengar. Så då kan man få en enstaka kvartal något sämre, men trenden är väldigt klar att vi kommer fortsätta uppåt. Just det. Och en viktig del som du var inne på här i er tillväxtstrategi det är att etablera direktförsäljning framförallt på nya marknader och ni annonserade dagen innan rapporten att ni ska sätta upp ett så kallat CLIA-lab i USA. Vad är det och varför gör ni det? Ja, det är så att vad vi har sett är att en del kunder uppskattar enkelheten. Att bara ta ett prov, skicka det till ett externt labb, det vill säga vårt CLIA-labb, och få provresultaten tillbaka. För då slipper den här kunden att validera hela sin process för att köra våra tester. Det är väldigt, väldigt smidigt sätt och ganska många av våra konkurrenter använder sig av detta. Parallellt med vår ordinarie affärsmodell att sända eller låta kunden köra testerna i det egna labbet. Så det, enkelheten i sig lättare att sälja in, men också viktigt att genom att få tillgång till hela reimbursement
kedjan av pengar, mm, så kan vi förbättra våra intäkter på varje test i och med att vi får mer pengar för testet än vad, om vi säljer detta till direkt till ett labb. Går att berätta lite om processen nu fram tills ni har fått upp det här? Ja, det är framförallt tre stora steg. Dels att få det fysiska labbet på plats, få in alla instrument som ska köras i labbet, infrastrukturen, datasystem, IT-system. Så det är det ena. Och den har vi precis då kört igång. För det som triggade pressreleasen var att vi signerade ett hyresavtal. Så den har vi på plats i Atlanta. Det andra stora steget är att få det godkänt av FDA, få klia certifikaten på plats. Och så det är lite administration med detta. Och det tredje steget som kommer förmodligen sist, det är att få att godkänna från vårdbetalarna så att man får reimbursementet på plats. Så det är de här tre stegen. Men det här är liksom normalt, det är bara att det tar tid och kostar lite pengar egentligen. Det är ett ganska modigt drag kan man säga att etablera sig på den amerikanska marknaden på egen hand som liten spelare. Hur ser ni på det och vad ser ni för möjlighet att konkurrera? Vi är ju väldigt optimistiska. Det är ju så att den amerikanska marknaden är väldigt viktig. Världens största IVD-marknad och också den marknaden med de högsta priserna. Så att vara där tror vi är väldigt viktigt. Och vi ser, på samma sätt som vi kan konkurrera med stora bolag i Europa, så tror jag att vi kan göra det på ett bra sätt även i USA. Mm. Då tänkte jag att vi kan förflytta oss till den europeiska kontinenten och prata lite om er direktförsäljning, hur den har utvecklats. Jag uppfattar att det går väldigt bra fortsatt i Italien. Hur går det på andra marknader? Ja, men absolut. Italien är ju vår största marknad. Det har svar för ungefär 55% av vår totala omsättning för närvarande. Och det är där vi har varit igång längst med direktförsäljning. Så därför kopierar vi det italienska konceptet till fler marknader i Europa. Vi pratar om Storbritannien, vi pratar om Frankrike, Benelux, Spanien, Skandinavien och Tyskland. Och det går väldigt, väldigt bra. Vi ser att när vi kommer nära kunderna och med den kompetensen som vi har, så har vi mycket lättare att sälja in produkterna än när en distributör gör samma sak. Mm. Och det andra fördelen är ju självfallet att vi släpper ifrån oss distributörsmarginalen till distributören, utan den kan vi lägga beslag på genom att vi fakturerar slutkunden direkt. Just det. Och då tänkte jag att vi kunde hoppa vidare till just ert produkterbjudande och vad du ser som är era kanske bästa styrkor. Alltså vi kommer från, eller vår utgångspunkt är att vi ska göra det enkelt för laboratoriet. För då är det enkelt så sparar de tid, och sparar de tid så tjänar de pengar. Samtidigt så får patienten sitt testresultat mycket, mycket snabbare. Så det är framförallt enkelheten, så det är det vi säljer in på, vår unique selling point. Enkelt och smidigt för labben. Och ser ni konkurrenter som kan erbjuda liknande lösningar? Nej, alltså vi är, skulle jag säga, state of the art när det gäller enkelheten. Sen i vissa tester så har vi kanske bättre specificitet, men det som vi säljer in det på, det är framförallt enkelheten. Och det är ju så, många kommersiella labb och även publika labb, de tycker det är väldigt viktigt att göra det enkelt för sig. Just det. En stor förändring som har kommit senaste åren med, och trädde i kraft i år, det är ju det här IVDR-direktivet. Hur ligger ni till det här? Ni har fått en produkt godkänd under detta. Ja, och då är det så att det här är en jätteförändring för branschen. Och man tog det här beslutet för att man ville höja kraven på de produkterna som finns ut, höja kvalitetsmedvetandet. Och egentligen var det väl en stor skandal med implanterade bröstimplantat som fallerade. Det var därför Europa bestämde sig att nu måste vi göra någonting åt detta. Och då satte man mycket, mycket högre krav. Och så skulle man senast, alla produkter som kommer ut efter maj 2022, de måste ha det här godkända, det här nya regelverket. Och sen de produkter som redan finns på marknaden, de får en nådesperiod under 3-4 år, lite beroende på vad det är för typ av produkt. Och vi har ju lagt jättemycket pengar och resurser på detta under de sista åren. Så vi har fått vårt kvalitetsledningssystem, som det heter, godkänt av vår Notified Board, eller certifieringsorgan. Och vi har också fått vår första produkt godkänd, vilket då visar exakt hur vi ska göra med våra efterföljande produkter.
Det här är en stor konkurrensfördel faktiskt. För det är så att många bolag klarar inte av detta att certifiera enligt detta regelverket. Plus att många av de certifieringsorgan, eller notified bodies som finns, det, även för dem är det för komplicerat. Så de har lagt ner sin verksamhet. Så det är kö på många år för att få sina produkter certifierade om man inte har ett certifieringsorgan. Jag hörde senast häromdagen eller förra veckan att en av våra största konkurrenter, deras notified body, har sagt vi kan inte titta på er fil förrän tidigast 2024. Vilket är ju en katastrof för den konkurrenten i så fall. Mm. Så vi ser det här som en jättefördel för oss. Mm. Det låter väldigt bra det. Jag tänkte också om vi kunde prata lite om övriga marknadstrender. Ni håller ju på med DNA-diagnostik kan man säga. Ja, ja. Och vad ser du för något som händer på marknaden? Nej, men vi ser ju att vårdbetalarna blir mer och mer medvetna om att man kan spara pengar genom att tidigt upptäcka sjukdomar eller till och med förutse sjukdomar hos människor. Vilket gör att man lägger mer och mer pengar på det här med att testa. Men liksom patienter, olika patientgrupper. Vi ser bland annat stora nationella screeningprogram börja komma på plats eller börja förberedas. Vi var en hel del den typen av program som börjades innan covid. Sen stoppades de på grund av covid. Men nu börjar de komma igång igen. Så vi är ju väldigt optimistiska. Det är ju väldigt bra marknadstillväxt på våra produkter. Och då gäller bara genom att ta marknadstillväxt procenten så är det ju fantastiskt, men vi kan ju till och med gå bättre marknadstillväxten. Den här typen av tester är ju oftast lite dyrare än mer enklare diagnostiska tester. Ser du några risker på nedsidan på prissättningen för den här typen av tester? Nej, vi har ju inte sett det under de här åren någon nedgång egentligen. Och vi höjer ju till och med våra priser gentemot kunder, men per årsskiftet här nu så höjer vi dem inför nästa år. Så att vi är ju ganska optimistiska. Mm. Ja, men det låter jättebra. Och viktigt att komma ihåg att kostnaden för vår del av processen är väldigt liten. Det stora för labben är arbetskostnaden och deras utrustning. Våra liksom, förbrukningsvaror är bara en liten del. Så. Ni har ju väldigt starka finanser också sedan ni kom på börsen sent förra året. Ni har använt lite för att köpa upp ett italienskt mjukvarubolag. Och ni har ju också nu investerat här i USA bland annat. Vad ska ni använda er stora kassa till? Nej, men vi är ju egentligen lite för överkapitaliserade. Mm. Man behöver inte ha 380 miljoner i kassan när man går så pass bra som vi gör. Men vi tittar kontinuerligt på potentiella förvärvskandidater. Men vi är väldigt kräsna. Vi vill ha bra tillväxt och bra bruttomarginaler. Men det finns en hel del intressanta saker som man skulle kunna addera till vår produktportfölj. Mm. Spännande. Om vi då knyter upp säcken, om du bara skulle kunna säga några korta ord om vad man ska som investerare hålla koll på från devices sida kommande året. Ja, men vi jobbar på att visa bra kvartalssiffror, kvartal efter kvartal. Bra tillväxt, bra bruttomarginaler. Vi har också en ganska bra pipeline när det gäller nya produkter. Vi har ju historiskt kommit ut med två nya produkter varje år. Det ser vi fram emot att göra under 2023 också. Mm. Så ett spännande bolag inom ett väldigt spännande område, skulle jag säga. Mm. Det håller jag med om. Tack så jättemycket, Fredrik. Tack själv.